Felix Wihlborg. Duktiga grabbar. Där har vi han. Och han ska möta Viggo Kraft. Är ni med? Let's go! När du är redo så kör du igång. Felix, sista ruta.
vem vi ska vinna till semifinal? En Viggo. Han laddar upp. Och det är ett stort steg på gång alltså.